Oh shit, vi når oss ikke blokkere der. Jo, jeg får blokkere og helsa framme. Jeg gjør først, Jeg tar ikke til høyre. Jeg Du må stege til venstre. No! Åh, det er Divas! Det er stanna! Divas! Divas! Hæ? What? Ganders! Invention of the robot! Kom her. Nice. Kom her, Mercy. Woo! Monkey Way to go, business! Larry. Oh my Nej, jag ska god! bara drakna. Han rakte med! No! Jesus. Come on. Ja, boja, jeg skal hinna om du tar geist. Alle kan blasta her bare. Jag fick för liv! Jag står inte framför mig! Det är så cool thing. Är det inte bara att blockera? Come on point. Du skulle säga att det är det. Ja, jag sa bara att du smashar för att det är Spray 2 för att kunna vara någon. nice. Projectile. Hejo! Oh, Go see my yeah. Samuel hoppa av banan, det var hilarious. Nej, det är... Ja, jag tycker. Bye bye. Vad är det ena släge? Åh, nej. Ja, det fristar han, nej. Det är fint. So close! Oh, it's fine. That's so swagat. No! Så fucking tatt vi. Vi må klara vi och kolla något bättre. Alltså det tar alla det. Må klara att vinna ett spel. Nu kommer jag över här att läka för det, cool? Första spelchocken blev vi. Vi fick 100% på bara väg. Och så kött bjatten kom på in. Han gott ja, det är just det så är. Det är mycket. Det är inte en skylt, kan det är en skylt. Jag ska vinna. Jag får ut. Yeah. I don't want this shit You anymore. guys, I'm going home. Åtina! Jag har inte åkt sen jag. Och det är ju madda. Kontrollen. Jag vet inte snacka falskt. Du snackar allt på falskt. Kom med sig! Ja, då åker sen jag. Jag snackar demoner, det är bara... Nej, vad heter det nu? Shit, man. Men det är ganska cherry. Det är bara... Ja, det klarar jag, va? Gott, så gott. Så gott. What the fuck, Brienne? Hidden skill där. Ja, shit bra Out of stand. nowhere. Jag kan det. What the fuck? What the fuck? Oh my goodness, what the... Experience was there då? Level 4. Level 4. There we go. Bear yourself. Down now. Okay. Det är där. Claymore. Oh shit! Så där Brienne. Hey, benchen. Jag tror den alltså Siberia. Grödes. Okej. Oh my god, det vänta. Okej. Det är skrud. Det är fucking stay nu. Är det också synd här? Hur ska jag synd här? Vi ska äntligen liksom lända alltså bort framför fucking tanks. Kom Levi. Skål Levi. Oj ja. Den är det. What did you damage your build? Det går ju. Det går bara. Ding! Det går 6 damage för det. Först.
burde lägga en pizza om. Och börja med att jag har meningen på en jorden arm för att spela. Snö. Förstår jag snittar pizza? Ja. Fuck. Jag Får ger jag det pizza pizza nu? vet inte kallat det. Ja. Jag kör jag med till att göra pizza. Du borde ju haft en pizza. Vi får göra det nu och så spelar det nu. Jag har en pizza som hon. Levi, just believe. Vi kan Ja. spela. Tacka papper och teckna en pizza här och kör jag nu. Kanske bara i middag, va? Ja, det är fint. Jag tror inte kameran är framme i alla fall. Ja. I'll be back. Det var som en pizza. Och jag alltid hånt nej, men det sa inte inte. Kameran kan knappt bedicka. Jag hade inte han hörde det där. Fuck. Lägga väl. Such a show. God damn it. No, what the fuck? To cup of flame bara. Ja, det händer också det. Så freaking bytte. So, and I'm here, bro. Hey, bro. Levi först brukar allt ammo jammer. God. Come on, du. Lägg an, slå fram! Ja! Oh shit! Åh! Okay. Nej! Nej! Vi skorar inte! Nej! Vi vet ju vad! I kort, jag så vänta sushi sekunder. Esper, don't fuck this up. Åh! Esper, du första han. Jag kan rädda! Jag kan få han! Yeah! Så Levi! Han tycker out of nowhere! Rush! Bara... Boom! Skuppar mig ut från syden! I got this shit! Jag kan inte späcka den fram här. Åh! Jag hoppas han inte tar det. Åh! No! Pay attention! Yeah! Shit! I got this! Fuck alla wood. Ja, det är så att vi är lägga. Det skulle Det just är inte snacka. så gott med alla lägga. Yeah. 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 Go get him! I will. Your moment! My moment!